Hej och välkomna till BRL Unboxing. Idag ska vi packa upp en speciell liten pryl. Det händer ju ingenting. Idag ska vi kika på Competition 32 från GAS. 32 tum bas, cirka 0,1 ton. Och perfekt om du känner att du behöver flytta luft i grannens bil. Riktigt bäst. Vid första anblick så är det som skiljer den från en vanlig bas att man har en flerdelad korg med bultad upphängning till basen. Just för att kunna klara av längre slaglängd och mer effekt. Vi har en rejäl foam-upphängning som sitter i en pressad pappkon. Och i mitten har vi en dust cap i storlek med en 12 tums bas. Den väger alltså ungefär 100 kilo. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 delar för att få upp korgen. Plus då lite ringar för att hålla ihop alltihopa. Så att det är alltså 8, det är 10. Det går åt en hel hög med delar för att få upp det här pusslet. Men anledningen är att det blir väldigt opraktiskt att gjuta en så pass stor korg. 4 stackade 227 års magneter så att det behöver för bra motoreffekt på basen också. Mycket viktigt för att bibehålla kontrollen. Som vi ser så är det färdiglödda kablar direkt till talspolarna. Det sitter dubbla 2-ohmspolar, 4-lagers med en effekthållighet på 4 500 watt RMS. Det viktiga är att kolla på RMS-vatten för det är där basen klarar av att hantera under en längre period medan piken bara är under en väldigt kort stöt. Givetvis kan man skicka på bra mycket mer effekt än 4 500 watt under en kortare period också. Vi har dubbla 6-tums talspolar på 2 ohms impedans som sitter i en 5-lagers Nomex Spider. Den sitter till skillnad från många andra basar fast med en aluminiumring. Många andra leverantörer väljer att köra en plastdistanser och plastringar för att hålla fast det. Allt detta är för att få en bas som klarar att hantera effekt och lite stryk. Så att med 4 500 watt RMS i effekttålighet. Ja, men vill du ha kul på riktigt? Då skulle jag rekommendera ett Gas Competition 12K-steg. Så att det finns effekt och blir över. Sen är det inte bara effekttåligheten som är det viktiga. Utan det är även känsligheten på basen. Den är väldigt lättdriven och har en känslighet på 93,5 dB. För er som inte vet så känsligheten den är mätt på 1 watt på 1 meter. Och det var basen eller högtalaren levererad i decibel då på det avståndet med 1 watts effekt. Ju högre känslighet desto mer får du ut. Och en 3 dBs skillnad på den siffran är en enorm skillnad när man börjar ställa på grejerna lite grann. Som vi ser så går designen i sann gasanda. Det är svart och det är riktigt skrikiga orangea färger. Som ni även ser så har man tänkt på detaljerna. Det är orangea stygn som matchar korgen då som sett fäster upphängningen i konen. Om ni kollar på anslutningarna på basen så ser vi att vi har ju då dubbla spolar och i dem så sitter det 10 kvadrats kabel. Sen för att faktiskt sätta i perspektiv hur stor den här basen är så har jag en av de mest välkända gasbasarna genom tiderna. Det är ju en Alfa 12. Och då ser man genast hur galet stor 32an är. Som jag sa innan så dustcapen är ju på cirka 12 tum. Och ja, det skulle egentligen kunna vara en bas som sitter och täcker lilla hålet ner till talspolen.
Vad ska man hitta på med en sån här bas då, tänker kanske ni? Ja, en Renault Clio kan alltid vara i behov av en basvägg. Vill man ha något mer praktiskt, ja men då kan man fälla sätet på sin V70. Så att det är någonstans här vi börjar volymmässigt på 780 liter. Så att som allt med den här basen så blir det stort. Det var allt för den här gången. Glöm inte att likea klippet om ni gillade det ni såg. Lägg en kommentar, eller ja, den kanske är där borta beroende på vart ni sitter, med vad ni vill se i fortsättningen. Ha det bra!